De meteorologiska fenomenen är många. Vissa fascinerande medan andra kanske är till och med skrämmande. Idag tänkte vi skulle kolla på stoftvirveln som i folkmun också kallas för landdjävul, då av engelskans dust devil. Men vad är då en stoftvirvel egentligen? Jo, det är en virvelvind som har bildats vid markytan och sedan reser sig upp i atmosfären då vid från en soluppvärmd markyta. Och vad är förutsättningarna för de här stoftvirvlarna? Jo, det är framförallt under vår- och försommar som vi ser dessa förekomma. Ska vara klart och soligt för att markytan effektivt ska värmas upp. Behövs också överliggande kall luft för att den varma luften ska kunna stiga upp i atmosfären. Gärna också en flack terräng som det delvis kan vara i en öken eller ute på en åker. Och det är då där vi har fått stoftvirvens namn, när sand eller stoft rör sig upp i luftkolumnen då. Ska också vara vindstilla eller nästan vindstilla i alla fall. Och ja, hur bildas då de här stoftvirvlarna? Jo, men det är när varma luften stiger från markytan så kan en roterande luftkolumn ibland bildas. Och i underkant av den här luftkolumnen så strömmar ny luft in för att ersätta den stigande luften. Och efterhand när den här stoftvirveln då rör på sig så är det då att kallare luft kan röra sig in i stoftvirveln och då bryta ner den, vilket kan gå väldigt snabbt. Och ja, de varierar väldigt i storlek, men en stor stoftvirvel kan vara 25 meter bred och uppåt 50 meter hög. Rätt så kraftig vind i de här också, med uppe på stormstyrka då 25 meter per sekund ibland. Och ibland så rör de här stoftvirvlarna sig ut över vatten och drar med sig vatten upp i luftkolumnen. Och då kallas de för vattendjävul. Vi har fått in ett filmklipp här från Jane utanför Tidaholm, där vi ser en stoftvirvel som reser sig högt upp i atmosfären här ute på en åker då.